Beräkna det hela, eller 100%. Om ni vet vad är andelen, till exempel här är 9%. Och ni vet också delen, det här fallet är det 180. Då kan ni använda den här triangeln också. För att räkna det hela är lika med delen, dividerat med andelen i decimal. Er bok har använt på det här sättet. Det här är jättebra. Vad gör de? Så gör de så här. 9% är 180 stycken. Då kan jag räkna 1% då genom att dividera den här med 9. Alltså om dividerar jag den här med 9, då dividerar jag den här med 9, så får jag 1% som är 20 stycken. När jag vet vad det är 1%, och det är lika bra att multiplicera den med 100. Alltså 100 är 100% ju. Den här, om jag multiplicerar den med 100, så får jag 100%. Så 100% är 100 multiplicerat med 1%. Det är 2000 stycken. Men om det hela nu då, det hela. Om ni vill använda den här som jag har, så har ni andelen där uppe som är 180 dividerat med 0,09. Så i decimal den här är 0,09. Som jag använder med min miniräknare. Hoppas att jag hittar bara de här. Bara. Ja. Jag har. Då har jag 180 dividerat med 0,09. Så får jag också 2000. Så ni får välja vad stycken. Vad ni vill använda. Tingen det här sättet. Eller på det här sättet. Jag har också några elever som kommer från andra länder. Som har lärt sig på andra sätt att göra. Jag ska presentera här. Och ni får bestämma vad ni vill. Den här är de mesta svenska lärarna använder. Jag använder den här också. En kollega har lärt mig den här. Och mina elever gör så här. 9% motsvarar 180. Och jag har 100% motsvarar x. Det vet inte jag. Och så gör de så här. X 180. Det vet inte du. 100% av 100% av 180 är samma sak som 100% av 9. Det är den som de gör. Så får man x där då. Om man multiplicerar den här med 180 så har jag 18000 dividerat med 9. Och det är också 2000. Det här är lite mer avancerat för årskurs 9 på det sättet att det här är ekvationslösning. Men jag har några elever som har gått i 9 i deras hemland som kom till Sverige som gör på det här sättet. Så jag tycker att det är okej också att tänka på. Alltså på engelska de har använt ratio and proportion då. Så den är proportionellt med den. Det måste vara den är proportionellt med den.